Då är det dags för utomhusutredningar. Yes. Och Johan, du har ju inte varit med på någon sån innan. Nej, det ska bli jättespännande. Ja, och det är faktiskt 2 ställen. Vi ska dels till ett ställe som kallas för Fibbetorpsskogen, där det finns en ruin där det har skett ett mord. Just det. Långt tillbaka, 1700-tal. Och där vittnet då, som vi har pratat med, han som har upplevt saker, han säger att en kvinna kom, han förnimde en kvinna och han kände verkligen att hon också sa typ att det blev inte som vi hade tänkt oss. Och sen därefter, han som genomförde det här dådet, han blev ju också avrättad. Så vi ska ta oss också till Tappdammen, en avrättningsplats. Så det är 2 ställen vi ska utreda. Okej. Nej, men det här blir intressant. Och 2 ställen samtidigt. Jag menar, vi ger de timmarna på ett ställe, vi ger de timmarna på det andra stället. Så det blir intressant. Och det finns ju otroligt häftig bakgrundshistorik till de här ställena. Så det blir intressant att se vad vi får igenom idag. Och det är alltid sen när man ska utreda utomhus. Det är ju speciellt. Alltså det är ingenting att skydda sig har vi. Nej. Alltså det är verkligen, man är väldigt sårbar. Det är inga väggar, man kan inte gå in i något hus här. Dels har vi det här paranormala, det kan bli ganska obehagligt när det blir mörkt i skogen, det känner vi till sedan innan. Men också det som man får tänka efter, det kan ju finnas djur och vildsvin och annat som rör sig på natten här. Ja, precis. Så vi har ju med oss värmekameror och allting, så vi kommer ju ha full koll på om det är något som rör sig i skogen som indikerar på värme, då vet vi att det är djur. Ja. Men är det någonting annat som indikerar kanske med blått, då blir det intressant. Det man ska lyssna på efter tänkte jag, i och med att det här mordet som jag pratade om som skedde, det var ju en som blev skjuten, alltså med ett pistolskott. Ja, just det. Det kan vara lite coolt att se om man fångar och sånt. Eller den här rösten som Emil, han som har varit med om det här, den där kvinnan som pratade, om man får igenom någon sån röst där, då vore det ju också intressant. Och pistolskottet, det här skedde 1700-talet. 1753. Precis. Så vi har ju en speciell krutladdning, så det kan ju, om det börjar lukta krut eller om vi hör en smäll, det kan vara intressant. Den enda svårigheten att utreda utomhus, det är just det att hoppas vi får vara i fred där vi är. Det kan ju komma annat folk dit. Jag tror ju inte det, för det ligger ändå lite off. Ja. Förhoppningsvis får man vara lite för... Alltså, tänk så här bara. Vi är ett ställe, vi har alltså natur, vi har vatten bredvid oss. Folk rör sig i de här områdena också. Vi måste ha det i åtanke. Men det är därför jag säger, vi har ju värmekamerorna. Ja. Då ser vi direkt. Vad säger du Johan, är du taggad att gå iväg själv i skogen? Vi får väl se. Vi har ju en bra bit att gå först med all utrustning, så att vi ska ju göra det först. Ja. Och det är så, vi behöver ju ta oss till det här stället, första location, och sen ta oss vidare till själva avrättningsplatser. Och det måste vi åka bil emellan. Ja, men vi är snart där och det här kommer bli jävla intressant. Då plockar vi ut och så börjar vi knalla rakt in i skogen. Yes. Då har LaxTon tagit sig till Fibbetorpsskogarna och här kommer vi ikväll undersöka inte bara en utan 2 platser utomhus. En plats här bakom mig där ett brutalt mord ägde rum på mitten av 1700-talet. Och en annan plats där mördaren faktiskt avrättades borta i Tappdammen. Så vi har 2 platser att undersöka, så det blir mycket att täcka. Personer som är här känner av en stark närvaro. Framförallt av en kvinna som också viskar i örat till den här personen att det blev inte som vi tänkte oss. Så en väldigt intressant plats här och borta vid Tappdammen. Så följ med oss på den paranormala resa genom Sverige. Då är det dags att köra EMF-svepet och vi börjar här i Fibbetorpsskogen vid den här husgrunden där eventuellt det här mordet sägs ha ägt rum då i mitten på 1700-talet. Så att just nu inga utslag alls, ungefär 12,8 grader. Vi har med också en trifield-mätare som är väldigt känslig och den här får man lite mera, kan man kalla det analogt utslag. Så vi går in och kollar vid grunden så om vi får några utslag alls.
Vi hör ju att det är lite bilar och sånt som åker omkring här. Alltså så intressant ändå att man ser husgrunden verkligen, alltså hur det har stått och bara nu står förfaller mitt i skogen. Så det vore intressant att se om man får något utslag alls här. Var är den gamla entrén, ser du det? Ja. Vi går upp här. Någonting som är med oss här. Jag vet inte om det var du som... Var det du andades konstigt nyss eller? Vadå? Det lät som en kvinna. Var det stenarna jag gick på? Nej, det lät som en... Så lät det. Ja, så är det alltså inte i alla fall. Nej. Alltså, som ni hör här nu, det är lite ljud. Det är en helikopter något som åker och flyger ganska lågt här. Så att stör ljudet lite grann. Men vi ska försöka kolla på värdena. Det är det som är det viktiga nu. Jag tänker vi går lite hit bort. För ingenting vid den här. Vad sa du? 12,3? 12,3 grader. Okej. Här också ser man, det vittnar lite grann om så här gammalt rör som... Ja, det är väl en avloppsrör kanske. Här har vi gammal grön. Men det får man också tänka på när vi går mellan träd och sådär ikväll. När det är mörkt, att det kan kännas som beröring, men det kanske är en naturlig grej när det kommer. Framförallt om man går mellan träden så här. Det bröt i din mick. Vad sa du? Det bröt i din mick. Det var... Är det första gången jag gör det? Ja. Undrar varför det jag börjar prata om. Att det kan kännas som spindelväv. Ja. Ingenting på mätarna. Det är bra. Väldigt, väldigt bra. För då har vi koll på egentligen EMF-värdet. Så nu har vi inga EMF-utslag alls. Så händer det någonting ikväll med de här mätarna, då har vi fått kontakt med någonting. Ja. Men då tycker jag det är dags att börja placera ut grejer snart. Invänta mörkret. Så kör vi. Jajamän. Ja, då är vi färdiga med EMF-svepet och vi har placerat ut lite grejer uppe vid grunden här. Och Johan, du filmar ju bakom kameran nu. Ja. Och jag kör framför. Du kör med tri-filmmätaren. Precis, jag ska försöka upptäcka. Jag sätter den lite känsligare så vi ser om det finns något EMF-fält som inte de andra mätarna tog. När du gick med den här så hade du inte på den där superkänsliga. Så ska du dra den lite känsligare. Just det. Och ni som tittar nu, vi har kört en timme live. Det finns ute på YouTube-kanalen också. För om man är guldmedlem och uppåt. Så vill ni se mer härifrån så kan man bli medlem. Yes. Men nu hörni, nu går vi upp till grunden och jag tycker vi drar igång mätarna där och ser om det är någonting som vi kommunicerar med oss där. Mm. Jag kör med obviously också. Vi kan väl säga så, det här, alltså historiken kring den här grunden, alltså det är ganska tragiskt ändå. För det är ju det sägs att ett mord ska ha skett i de här skogarna. Kanske vid den här grunden, man är lite osäker på vilket hus det var och sådär. Och då har vi då Erik som tog ihjäl båtsmannen Elias genom ett pistolskott, så han tog ihjäl han. Och vi har ju vittnen som har varit här och gått omkring och känner närvaron av en kvinna faktiskt. Inte just Elias kan man tänka sig, han som dog här, utan en kvinna som också säger till han som går här att det blev inte som vi tänkte oss. Det var det han fick till sig av den här kvinnan när han var här. Ja, precis. Så de orden gjorde att han lämnade platsen. Han blev bara så nej,
Jag vill inte vara här, det är för läskigt. Nej, och han har inte varit här förrän faktiskt med oss här idag för att visa den platsen. Så det är intressant. Men jag tänker vi kör igång med mätaren här. Det var så himla konstigt för jag såg ett ljus, en ljusprick in i skogen. Jag försöker kolla om det var någon lampa eller någonting. Alltså visst, det finns ju bebyggelser där bortåt på andra sidan ser man att det är lite ljus. Men det var som en ljusgrej i skogen som, ja, märkligt. Men det var bara åt det hållet då? Ja. Men jag tänker vi sätter igång grejerna. Vi tar PRP:n. På grunden här. Rösdäckaren. Vi sätter den längre bort från oss eller? Vi sätter den här borta. Ja. Periskop också. Dra igång ner i den här också med EMF. Ska rösträckan bara kalibrera. Status på en gång då. Vad är det status på 2 ställen igen? Det är väldigt intressant. Vem har vi här? Jag kör igång avlösen, Nicky. Där kommer någonting igenom. Och periskopen börjar vandra runt här. Ja. Vem har vi här? Kan vi få ett namn? Intressant att det har 2 håll, ser du? Hur den vandrar här nu. Kan du komma mot oss? Vi står här, jag och Johan. Och Niklas står lite längre bort. Tilde. Ett namn. Tilde. Nu kom du mot jobb precis. Nu är du här. Och försvann. Då står du här då. Är det Tilde som är här? Jag drar igång den här proximity-mätaren också. Jag lägger den sen uppe på den här. Här blir det då, kommer någonting här förbi. Så kommer det lysa grönt. Och så kommer det rött. Och så kan vi köra kommunikation på det här genom att få ja och nej-frågor helt enkelt. Och det är för göras med. Hörde du? Hörde du vad det där bara? Boom! Kalibrera den. Har vi någon med oss? Tilde? Är du här? Tilde och Love. Love också. Alltså ganska nya namn, eller? Jag frågar runt här, Nicke. Ja, gör det. Något du vill säga oss när vi går här? Nu kan du visa det här i skogen. Kan vi få se dig? Kan du kasta någonting ut mot oss här? Bakom dig, Johan. Det är som att någon gick där. Ja. Kan du göra det en gång till? Och det är ju så här, speciellt att köra utomhus. Vi har inga väggar. Ja, vi har en ruin gammal här som man kan typ sätta sig emot. Men det är inget som skyddar den på det sättet om vi jämför med en inomhusutredning. Och vi får ju ha lite i beaktande, Nicke, också att djur kan komma springande så här. Precis, jag tar fram det här med kameran. Vad skönt att kommunicera med oss här. Om du kommer fram till den här som blinkar här så ser du om du kommer på vänster sida så lyser den grönt. Och på höger sida så lyser den rött. Har det skett ett mord på den här platsen? Var det någon som blev mördad här med ett pistolskott? I mitten på 1700-talet. Inte ens för att det börjar bli mörkt. Man börjar känna mig så jävla yrsel typ här.
Nu rör någonting. Ja, det är någonting som påverkar, vad ska jag säga, trycket i kroppen. Det är bara för att man är utomhus här, men att det börjar bli mörkt. Att det är svårt att fokusera blicken, förstår du? Ja. Om det är någon här nu, kan du kasta något till oss? Ingenting i skogen. Inga djur eller något som springer. Ingenting. Det är intressant den där trägrenen där borta. Väldigt lugnt på instrumenten. Ingenting nu som påverkar dem i alla fall. Kan det som var här nyss framför den här, kan du komma tillbaka? Du ser de här runda cirkeln. Kan du komma och ställa dig här bara? Ingenting via oblösen. Ska vi prova en straight bak då? Ja. Känns lite svårkommunicerat just nu. Men samtidigt är det som den här skogsdungen som är runt oss. Det är en väldigt öppen plats här. Men det är så mycket skog runt omkring. Det skulle vara så jävla häftigt om man hade sett någonting stå här inne. Ja, precis. Har vi någon här nu? Kan du säga ditt namn till mig? Man som bara... Det var ett annat ljud. Det var ett annat sånt. Gå. Det var tydligt. Kan du inte komma hit? Kom till oss här istället. Det har skett ett mord i den här Fibbetorpsskogen. Där vi är nu. Kan de, eller den som har dött, kan du komma hit och prata med oss? Glömde du säga inledningsvis också. Vi kommer ju vara här, men vi kommer också besöka en avrättningsplats. Vi kommer förflytta oss härifrån. Och det är ju så att den mannen som tog ihjäl den andra, Erik som tog ihjäl den här Elias, båtmannen Elias på 1700-talet. Erik blev också avrättad på en annan plats som vi ska åka till också och utreda. Så att det blir lite dubbelutredning för 2 olika locations som vi kommer behöva... Men de hör ihop. De hör ihop, ja. De hör ihop. Så det är det som är intressant. Så vi ser ju, de energierna som är här, vi kommer åka till en annan plats sen, så jag hoppas ni följer med oss dit. Jag tyckte jag sätter den i den änden, vi har ingenting längst bort. Nej, prova det. Jag flyttar den här dit bort. Följ med Niklas på den sidan där. De energierna som är här nu, kom hit och ställ dig bredvid mig. Erik, är du kvar här? Kommer tror jag det. Den kvinnan som rör sig här. Gå in, sa du. Gå in. Jag går in. Ja, gå in här då. Vi går in här. Det är intressant, för här är ju öppningen in till huset. Vems hus har stått här innan? Det är som bara jag. Det är en kvinna i alla fall. Du skrika ut ditt namn. Jag tror inte, får inte. Ja. Få. Nej, eller något. Dö. Dö. Nej, dö. Vad har skett här? Brunnit. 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 Har det brunnit här?
Jag blir yr när jag står här inne. Hur är det? Ja, jag testar och se hur det känns när jag gick ut här. Känner du göra någonting nu? Väldigt tungt tycker jag. Gå hem. Gå hem. Ja. Vill du prata med dig, vem du nu är? Nu kom det rysningar här. Är det dig jag känner av? Vad gjorde du? Kastade du något på mig? Nej. Vad är det? Det var någon som drog i min jacka i så fall. Jag trodde jag gick emot en gren. Va? Ja. Eller Låg du på kameran på Niklas? Ja, bägge två. Vars någonstans exakt mycket? på armen. Här. Att något drogs i armen. Var det du som rörde vid mig nu? Kan du göra det en gång till, är du snäll? Jag testar det här, Tony. Ja. Om du avlägsnar dig ner en bit så sitter jag själv här. Så om det blir enklare för dem. Ja. Nu är det bara jag och en annan kille här. Jag vill gärna att du gör ett högt ljud eller kastar något på mig. Gå. Erik, om du är här nu, kan du säga jag är här? Nej. Det är en kvinna som är här då. Vem är du? Vi kommer inte igenom nästan någonting här. Nu har vi testat uppe vid grunden lite grann. Du gick ju runt där. Lite svårkommunicerat. Lite låt som en kvinna kom igenom. Men innan här tidigare så filmade jag med mobilen, Fleeren, och svepte runt den öppna ytan. Och då var det som att någonting varmt, typ avlångt, ställde sig precis här nedanför. Så jag tänkte vi går runt och så vi kan kommunicera med det som är nära. Son. Du som stod här innan, kan du komma upp? Det var ungefär här du såg ju. Ja, ungefär det här. Det är svårt att säga i och med att jag var där uppe och filmade. Men... Vi får lära om den här vill säga någonting. Vem var det vi såg här tidigare? Kan den kvinnan som har varit här, som viskade att det blev inte som vi hade tänkt oss, kan du komma igenom och ställa det här med oss? Vad sa du? Den där kvinnan vi pratade med tidigare när vi gick runt här, som sa att du heter Inger. Är du kvar här? Oh, det är verkligen högt gjort. Ja. Bra. Kan du gå tillbaka dit upp till stenmuren där uppe eller till grunden av huset och röra vid några verktyg där uppe? Lät som nej igen. Mm. Är du ensam här eller är det fler? Kan du visa dig här nu bakom oss eller runt oss? Som en svart skugga. Eller som något vitt ljus. Man kommer inte igenom så mycket där heller. Nej. Kolla runt med flyget. Får vi lyssna om vi hör något slags steg eller? Ja, men vi ska prova lite tystare för att se. Väldigt tyst. Det är väldigt lugnt. Ska vi röra oss uppåt mot muren igen då? Men tidigare när vi körde här idag så ställde vi frågor här nere och fick utslag på ett instrument där uppe. Ja, men det var intressant. Men nu är det ingenting där. Nej. Så vi går på att testa där igen då. Får se. Ja.
Har vi någon här vid grunden som vill kommunicera med oss, prata med oss, gå fram till någon av de här lamporna som lyser här, så vet vi var du är. Det känner jag blir yr när jag kommer upp hit. Känner inte du någonting här uppe? Nej, jag känner bara att det är som ett blodtryck bara går upp och det börjar pulsera i öronen. Ja, när du kommer upp hit. Ja, jag stannar upp. Känner du någonting, Johan, här? Nej. Och så här kusligt tyst, det är väldigt tyst. Ja. Antingen att den håller på att samla kraft och göra någonting. Eller att det inte är någonting här just nu. Inger, om du är här. Erik, om du är här. Kan ni röra vid den här pulserande lyset här? Kan du blåsa ut det här ljuset? Märker det inga fåglar. Nej. Det är så här öronbedövande tystnad. Ja. Eller hur? Få lite vibbar tillbaka, vet du, som i Akamella. När det var det här... ja, vad du vet. Det är den här tystnaden som är. Ja. Det känns som att den platsen skulle kunna göra någonting. Ja. Ser du det här pulserande blåa ljuset där? Kan du gå fram till den så vet vi att du är här med oss nu. Så vi fick ju lite på periskopen. Men ingenting. Så lite på spiritboxen, lite på hovljusen. Men inte alls någon så här direkt tydlig kommunikation. Och den säger ingenting. Det som är ju där så. Det som är där i skogen, kan du komma hit mot oss? Är du rädd för oss? Jag tror att det var runt där. Har vi någon här nu som vill prata med oss? Elias, du som blev skjuten. Är du kvar här? Eller Erik, du som mördade Elias. Är du kvar här? Eller frun till Erik som blev kvar. För Erik, du vart ju straffad med döden, halshuggen. Borta vid tappdammen dit vi ska sen. Jävlar, vad det hörde? Fan, vad är det? Det lät som ett pistolskott. Hörde du det? Kom typ härifrån. Wow, spliren hängde. Va? Där, du kommer kolla det här. Ser du ränderna på det? Vad hände då? Hängde det sig? Den bara hängde sig rakt. När jag står där? Ja, jag skulle kolla mot det pistolskottet du hade. Ja, vad coolt. Det där har aldrig hänt innan att den fryser sådär. Nej, jag får starta om den. Det var ju intressant idag. Jag kan inte starta om den heller. Jag måste dra ut batteri. Det där har aldrig hänt innan. Nej. Doktor fick jag igenom precis. Men då kanske det är på gång då. Okej. Har vi någon här som vill kommunicera med oss nu? Du som fick den här instrumentet att låsa sig.
Är det han Elias som kallar på doktor, han som blev skjuten? Ska vi fortsätta gå runt hon eller? Ja, vi provar. Testa på om vi kan. Det är någon med oss här. Någon som står här i skogen och tittar på oss och inte törs komma hit. Så några barn här i skogen. Någon som är fast här. Ser den röda lampan som lyser här. Kan du gå fram till den? Extremt lugnt här. Vänta. Nu är ljud här inne. Vänta. Är det ljud där, Nicke? Det är som någonting om hit. Hör du det, Johan? Jag hör ingenting. Du hör inget? Rikta micken in dit i skogen. Är det någon som är där? Nej, det är bra. Ja, vi har kört här ett bra tag nu. Vi märker att energin har gått ner här. Vi får inte den kommunikationen. Vi körde en live härifrån och vi fick otroliga resultat. Den live ligger som sagt för er guldmedlemmar där. Det vi har haft igenom här nu är väldigt, väldigt lite. Lite på periskopet, lite på spiritboxen. Bara lite och en liten känsla av att man känner yrsel och sådär. Ja, men jag tror också energin gjorde ett sånt jädra första intryck på oss när det är liven där. Ja. Så att det känns som att nu har de dämpat sig. Så jag tror vi måste byta location. Vi ska förflytta oss till nästa. Och då kommer vi komma till ett vägskäl också. Med flera ingångar in. Och det här kan bli intressant. Ja. Det är där själva halshuggningen ägde rum. Det är en avrättningsplats. Ja. Så vi åker dit. Yes. Då är vi uppe vid den här avrättningsplatsen här vid Tappdammen och det är ju här han Erik sägs ha blivit halshuggen. Här precis bakom oss faktiskt och det är inte mycket kvar, det är ingenting som markerar den här avrättningsplatsen egentligen. Nej. Vi har fått det här visat till oss av de som bor här. Så att här precis, där blev han avrättad och för det här brottet han begick då, det här mordet mot Elias. Så jag tänker, vi har ju massa grejer, vi placerar ut dem runt vägen, ja vi har massa, hur mycket som helst i fickan också. Ja, men vi testar. Vi lägger ut allting. Jag lägger några periskop och PDPs runt om här. Ja. Något sånt där då? Ska vi ta rösdäckaren här? Jag ska lägga in den mot skogen. Kanske längre ner där. Eller in här. Vi ska ju röra oss där. Vi ska röra oss där. Nu håller på att kalibrera, bra. Vi kan lägga lite grann så här. Eller sätt dem mot trädet där inne med lamporna mot oss. Då borde vi se om det. Så. Här har vi en stubbe, ska vi ta den? Ja.
Det vi gör nu sätter vi ut massa K2-mätare och indikerar om det är något EMF som dyker upp. Vi har periscopes, PRP och periscope här. Så nu ska vi bara vara vaksamma på vart vi kommer få. Och lägga den här proximity-mätaren också här som kommer indikera på ja och nej-frågor. Så om det här är någons sista plats i livet. Kan du komma hit mot oss? Jag kör avlyssningen också. Där. Periscope. Periskopen Johan. där. Okej, här. Statisk fält som dyker upp. Kan du komma hit mot oss? Peka på den platsen du vart avrättad om vi har Erik här. Away fick jag nu. Away. Gå bort. Nu går den åt andra hållet. Det var häftigt. Det går åt fel håll egentligen då. Och ett steg där i skogen. Där. Pekar den ditåt. Away. Ja, där försvann du också. Det var häftigt. Ja. Jag drar igång en spirit box så försöker jag vandra in en bit. Vem har vi här? Gå. Det är samma ord nästan som vi fick på förra stället. Vad har hänt här? Folk dog. Och periscope bakom er. Ja, här också. Stanna. Bra. Vem har vi här? Eller står du här borta? Det är du pekar åt. Är vi dig här nu? Kan du röra dig inåt mot den platsen du dog? Kan du vandra runt? Vilka rysningar jag har här. Jag känner verkligen att det är som ett statiskt fält faktiskt. Kan du gå mot den platsen där du har varit avrättad? Kan du visa mig den? Har du fått någonting där nu? Communicate. Ja, Prata typ. Kommunicera. Jävligt intressant. Det är det Jag är här. Ja. Säg gärna era namn till mig. Varg. Det lät... Det var en kvinna som sa något. Hon sa något igen men jag hinner inte med vad hon säger. Den kvinnan som är här nu. Okej. Kan du berätta vad som har hänt dig här? Jag vet inte. Det var någonting som någon skugga som rörde sig här borta. Var det dig jag såg nyss? Oho, hör du den Johan? Gå. Riktigt. Hem. Gå hem. Sa den det? Ja. Finns Erik kvar här? Säg högt och tydligt ditt namn. Kvinna bara sa någonting. Tatt liv, tyckte jag sa. Tatt liv. Sa du ta liv, tatt liv. Det är ingen olustig känsla att stå här. Nej. Den är helt okej. Med tanke på att det har varit fullt med folk här. Jag menar, de har säkert huggt huvud av folk och... Ja, det är ju halshuggningar. Ja. Och hängt upp dem och... Kommunikationen är det sista jag fick. Alltså kommunicera. Men ingenting, inga verktyg här ute.
Kan du säga vilket år de tog livet av det här? Kan inte du visa det för mig? Det är inte mycket att få igenom här heller. Nej. Har kommunicerat. Has communicate. Det är som att den har sagt sitt. Okej. Has. Ser ni den lampan som blinkar där framme? Kan ni röra vid den? Eller kan ni komma springande mot mig? Se alla grejer som lyser efter vägen här. Kan du komma fram till något av de här verktygen? Med såna här järnpinnar som sticker upp. Vi står ju mitt i den här korsningen här. Har folk stått och tittat på när de tog ert liv här? Där var det någonting som blinkade till i skogen. Där nere. Ja. Där ja, vid vägen. Ser du det? Den låg ner, det måste vara djur eller någonting. Eller? Jag tyckte jag såg ögon. Ner vid trädet där. Jag såg bara att, ja precis. Jag är inte nere, jag såg det högre upp. Jag såg det ganska lågt ner. Kolla typ ner där. Liksom. Till höger. Jag ser ingenting. Ingenting. Ingen värmekälla alls. Är det någon som är här nu med oss? Erik, du som blev halshuggen här. Är du kvar här? Ser du blåa lampan som lyser där i skogen? Om du går till den så kan du kommunicera med oss. Om du rör vid den så kommer en lampa lysa. En kommer lysa grönt och en kommer lysa rött. Så kan du svara genom att använda färgerna. Du tar grönt för ja och rött för nej. Jag har kört så länge nu så solen är på väg upp. Ja. Ska vi prova att backa lite grann? Om vi ställer oss en bit ifrån. Mm. Men varför ska vi se ögonblänk på ett djur när inte vi kastar något ljus åt det hållet, Tony? Du ser inte en reflektion från ögonen om inte du kastar ett ljus mot. Nej. Det ser ut som någon stod i skogen. Kolla med den där. Nej, men alltså att en människa stod i skogen. Ja, men jag såg ju någon skugga som rörde sig där. Det här var som ett ljust. Vilka energier finns kvar på den här platsen? Jag kan ni säga namnen på er? Ett. Du som hör mig nu, kan du gå fram till den där blåa lampan eller det som ligger och pulserar där? Kan du röra vid den, är du snäll? Ta den, kasta ner den. Nej. Nej. Vilket jävla nej. Ja. Nej. Kan du kasta någonting annat? Eller kan du slå i träden? One rice. One. Ett. Den sa ett här också. Ett sa den. Och så rice. Ja. Bra. Om du nu tar all kraft du har
Rött, rött, rött. Där. Rött. Nej. Nej. Nu lyser det rött här. Nu lyser rött. Och här, jag börjar också rysa här. One stood. En står. Jävlar vad märkligt. Vad är det nu? Skärmen hoppar ner till 80. Och när den lyser rött hoppar den tillbaka till 100 igen här. Procent på batteriet. Ha. Det är också jävligt skumt. Det där har vi varit med om tidigare. Ja. Det hände i Pershyttan. Men då gick den ner bara. Ja. Det gick aldrig upp. Men det är intressant. Och jag fick en jävla rysning precis där. Just det. Och jag bad ju om att de skulle ta och göra någonting. Ja. Tack så mycket. Den... Nu är ner till 80 igen. På batteriet. Kolla om den stannar där sen. Kan du hålla på att samla energi nu? Ja, bra. Plocka energi från den där. Plocka energi från allting här. Finished, sa den. Är den klar? Klar. Nej. Är den fortfarande på 80? Ja, man håller på att pulsera så här. Vi kan inte hålla på så. Ja, han blinkar till ibland bara. Så. Så gör han aldrig i vanliga fall. Nej. Ja, men det är intressant. Du som nu precis rörde vid det här instrumentet där. Kan du göra det en gång till, är du snäll? Blev du rättvist dömd? När de tog ditt liv här. Förtjänade du det? Axe. Yxa. Yxa. Mm. Förtjänade du det? Eller var det någon annan som gjorde dådet? Om du rör vid den som blinkar där. Så vet vi ditt svar. Förtjänade du ditt straff? Wow, såg du den skuggan? Va? Det var en jävla skugga som bara drog förbi och så här. Boom. Framför oss? Ja. Jädrar vad sjukt. Det var som att någonting... Vart har vi? Det är där ljus. Det enda ljussläppen i solen på väg upp, det är där. Det var som... Det täckte som att någonting... Det måste ha varit någonting som rörde sig bakom oss i så fall. Det måste vara stort. Stort som fan. Det lär vi ha sett se i så fall kanske på kameran. Var det dig vi såg precis? Jag kommer. Det är en kvinna. Har en kvinna blivit avrättad här? Kommer. Bra, kom hit nu. Det lät som att låt dem stå. Ja. Låt dem stå. Jag ser. Jag ser. Jag ser. Okej. Det är också så här väldigt, väldigt tyst här. Det är, Ja. man vet inte, helt plötsligt kommer det kanske komma någonting. Jag ska ta en periscope. Jag ska gå in med den dit i skogen. Jag tror det finns en liten stubbe där. Och så aktiverar den där för att se om det är något som rör sig där inne. Mm. Här finns en stubbe. Jag lägger den på den. Om du vill så får du röra vid den här. Ska jag gå ut härifrån? Är det någon där inne? Ser du den jag la där? Om du rör vid den. Kan du komma hit mot oss nu? Mot det här bruset. Haunting. Haunting, bra. Du säger att ni är hemsöker den här platsen. Kan inte ni ta all kraft ni har och bara komma emot oss då? Hände det mer när vi backade eller? Ja, jag vet inte. Tyckte inte det, men... Prova backa igen. Prova att backa undan lite då. Nu får du all plats du vill där. All plats. Ser du de alla lamporna som lyser? Om du rör vid någon av dem. Här ryser jag på den här platsen. På den här platsen. Exakt här.
Inte att det är kallt utan det ryser bara. Mm. Och så får jag så jävla håll för fan. Här. Ja. Var fan kommer det ifrån? Alltså vi har ju PRP:na som bygger upp sitt egna fält. Om någonting rör sig vid dem så vet vi definitivt att det är någonting nära. Vi har K2-mätarna som ligger helt flatt och de visar inget EMF överhuvudtaget. Nej. Det enda som har gått igång hittills det är den periscope som jag nu precis gick in i skogen med och den proximity-mätaren. Mm. Och proximity betyder att någonting måste röra sig på sidorna där för att de ska aktiveras. Så om det är någonting nu nära där, sätt din hand på det där pulserande ljuset där. Jag får backa lite till. Vi ställer oss en bit längre bort där. Det vill inte, de vill som inte... Nej, det vill inte komma fram på det sättet. Men det känns som att det ändå är svårt. Alltså, det är som att de inte riktigt lite ger dem oss, men inte mycket. Nej, alltså vi har ju allting här just nu. Allting är igång, men det är ingenting. Fått se en liten skugga, vi får se ett litet ljus där borta. Vi såg en stor skugga som passerade här. Mm. Kan du bara slå hårt i ett träd? Jag har kört på så länge så jag har försökt. Men det är som sagt, ni kommer ju få, som när vi klipper ihop det här, ni får ju det bästa. Ni behöver inte se alla timmar vi har stått här i skogen och försökt kommunicera. Utan... Vi ger oss. Det sista ni vill innan vi går. Vill ni att vi ska gå härifrån så rör något av de här instrumenten så ska vi gå härifrån. Grönt. Grönt. Wow! På kommando. De vill inte ha oss här. Säger du Johan? Ja. Ja, okej. Okej, men då ska vi respektera. Vi ska gå härifrån. Det var jävla bra. Ja, det är helt otroligt. Ja, då respekterar vi det. Då packar vi ihop och lämnar. Så vi får tacka för oss. Och tack för det lilla du av oss. Vi ska lämna dig nu. Ja. Och så periscopen går igång i skogen nu. Och där ja. Det här är intressant. Vi säger att vi ska gå härifrån. Och exakt då går instrumenten igång. Ja. Jag vill vara i fred. Vi har stått här väldigt, väldigt, väldigt länge. Så om du backar bort från den röda där, den lampan som börjar lysa då, om du backar bort från den så ska jag gå in dit och hämta allting. Om du låter den lysa så kommer jag stå här och titta på den. Ja, vinden börjar tillta, hörde du det? Ja. Helt sjukt. Helt plötsligt börjar vinden i trädtopparna när vi ställer de här frågorna. Så jävla intressant. Vill att vi ska gå härifrån. Ja. Men den var ju tydlig. Jag tycker vi respekterar den då. Ja. Det känns som att den börjar vandra där borta nu också. Ja. Ja, så om du backar lite till så ska jag gå in dit. Jag ska inte störa dig. Det är därför jag vill inte gå in dit, för du har backat. Bra. Fortsätt vandra bort bara, så kommer jag in. Ja. Fortsätt vandra bara bort så kommer jag in. Och tar bort den där. Och lämnar er i fred. Bra. Så släcka sista lampan också. Släcker du den sista så kommer jag in. Så ska ni få vara i fred här. Du behöver bara gå lite till, sen är det borta. Så kommer inte den känna av dig någon mer. Så om du... Ett steg till bara. Bra, fortsätt ett steg till. Bra, tack.
Finns få platser där vi lyckas dokumentera klass A-EVP:n. Alltså röst- och ljudfenomen som inte går att misstolkas och som inte har någon logisk förklaring. Detta fick vi med oss ifrån tappdammen. Men vi får backa i vår summering av denna utredning. Vi startar med en livesession som vi livesänder för alla guld- och platina-medlemmar på våran YouTube-kanal. Vi fick snabbt igenom att leta efter dokument och flera instrument gick igång under denna session. En session som finns att se på våran YouTube-kanal för guld- och platina-medlemmar. Efter liven så kändes det som om det blev lugnare och platsen blev vilande. Men vi lyckades fånga något på våran värmekamera som står i skogsdungen på avstånd, avvaktande, men nyfiket följde våra sessioner på håll. Vad detta kan vara kan vi idag inte förklara. Fibbetorpsskogen har mycket att berätta och man önskar ibland att husgrunden, träden och omgivningen kunde tala. Framförallt om vad som hände 29 november 1752 då sockenskomakaren Erik Erlandsson ifrån Fibbetorp sköt båtsmannen Elias Johansson genom drängstugefönstret. På plats lyckades vi fånga ett ljud likt ett skjutvapen som vi reagerade på. Men vad vi då inte visste var att vi skulle komma att fånga ett ännu tydligare bevis som fångades upp av våra mikrofoner vid tappdammen. Så tydligt med ekande ljud fångar vi vad vi tycker låter som ett skott. Var det Erik Erlandsson som på något sätt gjorde sig påminn om vilket brott han hade begått eftersom vi stod på den platsen som han avrättades genom halshuggning 19 maj 1753, endast 46 år gammal. Under stora delar av våra sessioner så ville något att vi skulle gå och det kom bli väldigt tydligt då även Periscopen indikerade efter vi ställt frågan om vi ska lämna. Fibbetorpsskogen och tappdammen har ett mörkt sammankopplat förflutet. Inte bara genom det mord som ägde rum utan även på grund av alla avrättningar i skogen. Frågan är om skotten i området någonsin kommer att tystna. Eller är det eko från en mörk händelse som kommer eka i all evighet?